100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. 3 Alhambra Mail öppnar bra. Utvändigt 4 Bondoran Danvern. Men Alhambra Mail mycket enkelt till ledningen före Bondoran Danvern. Som tredje gäst 6 Högsterna Stalldräng. Invändigt läge för ett full point. Tas upp och backas ner gör nummer 8 Henna. Tredje utvändigt för 9 Love Håleryd. Mikko Aho bär då på frammars med 6 Högsterna Stalldräng. Som är nu utvändigt ledande 3 Alhambra Mail. Och Högsterna Stalldräng är i ledningen. När vi strax har 2 varv kvar till mål. Som första häst i andra spår då, nummer 2 Super Steve. Andra utvändigt för 9 Love Håleryd. Tredje utvändigt 8 Henna. Femte invändigt för 10 Ivan William Sisu. Fältet avslutas på innerspåret av nummer 11 Vaipiano. 500 meter. 1:18,2. Lugnt tempo första 500 i V4 avdelning 3 lunchdubbel avdelning 1. Ledare gör Högsterna Stalldräng Mikko Aho. Tusen meter, 1:18,7. 6 Högsterna Stalldräng i ledningen. I rygg på ledaren 3 Alhambra Mail. Tredje invändigt 4 Bondoran Danvern. Som första häst i andra spår nummer 2 Super Steve. Andra utvändigt 9 Love Håleryd. Tredje utvändigt för 8 Henna. Fjärde invändigt för 1 full point. Femte invändigt 10 Even William Sisu. Fältet avslutas av 11 Vaipiano. Strax passering 1500 meter med 6 Högsterna Stalldräng i ledningen. Har på utsidan 2 Super Steve, rygg på ledan 3 Alhambra. 1500 meter, 1:18,6. Niohundra meter kvar till mål för 6 Högsterna Stalldräng. Rygg på ledan 3 Alhambra Mail, utvändigt ledan Super Steve, andra utvändigt 9 Love Håleryd. Då närmar sig 2 Super Steve i andra spår. Den ledande är Högsterna Stalldräng som är på den bortre långsidan. Tredje utvändigt för 8 Henna, tredje invändigt Bondoran Danvern. Untersteiner Peter lyfter och ut nummer 9 Love Håleryd i tredje spår. Samtidigt som 2000 meter passeras på 1:17,4. Högsterna Stalldräng längre och på steget något där fram i täten. Har nu på utsidan nummer 9 Love Håleryd. Alhambra Mail försöker men Untersteiner sätter stenhård press på Aho med sin Love Håleryd invändigt. Högsterna Stalldräng som tredje häst har vi Alhambra Mail som jagar sjätte raka segern. Tre hästar ser upp och gör upp om när vi svänger in på upploppet. Högsterna Stalldräng, Love Håleryd, Alhambra Mail provar och vi är uppe en stretch. Jeppson, Au eller Untersteiner, Högsterna Stalldräng med grepp. Alhambra Mail provar och vi är stretchen och närmar sig sista biten. Högsterna Stalldräng eller Alhambra Mail. So sad, the tears are in your eyes. Come on and come to me now. But don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you. So
Då har vi ett resultat, lopp 3. Här segrar nummer 3, Alhambra Mail med Carl-Johan Jeppsson. Tvåa nummer 6, Högstena Stalldräng med Mikko Aho. Trea nummer 9, Lav Håleryd, Peter Untersteiner. Preliminär segertid 15:09. Alhambra Mail fortsätter att vinna. Vad säger du om hästen, Carl-Johan? Hon är upp. Hon är jättefin. Det är perfekt. Lopp i draget och spurta bra. Perfekt lopp i draget och spurta bra. Du, hon fortsätter att vinna och vinna den hästen. Hur långt kan det gå? Ja, det är svårt att säga, men hon utvecklas hela tiden. Och hon är både stark och snabb så att, och drar löpskalle också. Så att, jag hoppas att det räcker mycket. Mm. Jeppsson säger att Alhambra Mail fortsätter att utvecklas hela tiden. Hon är både stark och snabb. Visar dessutom upp en bra löpskalle. Och hon vinner alltså V4 avdelning 3 här, Alhambra Mail.